Tjo allesammans, jag vet inte om det hörs min röst, men jag har gått och blivit förkyld igen. Men jag ser jättemycket fram emot att äntligen få filma en haulvideo. Jag har så inte, alltså jag har inte köpt någonting typ den senaste tiden, och därför så har det dröjt 2 månader sedan den senaste haulvideon. Men jag är här och jag är tillbaka, och jag har en ny klänning på mig som, om ni undrar var den är ifrån, den ser ut så här. Och jag fick den sponsrad av Shein, och jag tycker om den här klänningen jättemycket. Den är dock inte stretchig, så att det går liksom inte typ att manspreada när man har på sig den. Jag fick även ett par byxor som är så, alltså de är stretchiga, det är som ett par mjukisbyxor. De är så sköna, och de har också sånt här mönster, eller inte exakt sånt här, och de byxorna är mer så här schackrutiga. Nu till haulvideon. Jag tänkte börja med det jag köpt först, och då köpte jag, alltså jag köpte det här för 2 månader sedan, och jag har använt de här varje dag sedan jag köpte dem. Det är ett par skor, och på grund av att jag har använt dem så mycket så är de väldigt, väldigt smutsiga. Så här ser de ut. De är gröna och lackade med gula hoops på fram- och baksidan. Och de här har ju passat, alltså de har ju passat perfekt hela hösten, och jag kommer använda de här tills det är snöstorm, vilket förmodligen inte är så, det är nog inte så lång tid dit. Men jag älskar de här skorna jättemycket, och de är ifrån Axel Arigato, och jag köpte dem här på, jag köpte dem på en sample sale. Det fanns bara ett exemplar, och jag har aldrig sett dem här på deras hemsida, så jag vet inte vad det här är för kollektion eller när liksom, ja, jag vet ingenting om de här, men det fanns ett exemplar i min storlek, och jag älskar de här. De kostade 800 spänn, vilket var så jävla. Jag har en vit t-shirt att visa som har en fläck på sig nu, men det gör ingenting. Och den är från Stassi, så det står Stassi där, och där är fläcken. Och jag älskar den här tröjan. Det jag älskar, det är ju ryggen som ser ut som så. Och den här tröjan går inte att få tag i Sverige, så vitt jag vet. Det var min mamma som köpte den till mig när hon var i Paris. Jag tror att det var Paris, och jag tror att det är typ ett koreanskt samarbete med Stassi. Den är så snygg. Vet ni vilka This is Sweden är? De säljer i alla fall så här DIY kits. De säljer andra grejer också, men jag köpte ett sånt här DIY kit som, det innehåller lite olika patches och så som du kan sy, limma, nåla fast på dina kläder. Och den innehåller även den här bannern som jag har på min jeansjacka. Det står Resistance, och det här kittet heter, det heter The Resistance Kit. If you don't feel the political issues of Sweden or Europe like immediately affect you, your resistance can show solidarity to your brothers and sisters whom it does affect. Så det är ett väldigt, det är till en väldigt bra cause, och This is Sweden är en så här non-profit organization. Och jag älskar den här bannern för att, alltså, den är så jävla, alltså den är så jävla bra och powerful typ. Och det här kittet kostar typ, jag tror det kostar typ 260 spänn har jag för mig. Tröjan jag ska visa nu visade jag i min senaste vlogg, tror jag. Jag filmade när jag provade den här tröjan, och Anti Versace Silvana Imam merch. Ja, jag älskar den här tröjan. Alltså, för det första är den så jävla snygg, och för andra så reppar jag Silvana liksom alla dagar i veckan. Jag reppar den här tröjan, och jag älskar den här tröjan, och ta en good look. Vet ni vad mer jag har köpt?
solglasögon. Ja, jag har köpt ett par solglasögon. Alltså jag älskar ju solglasögon även nu när det inte är sol. Men alltså jag tycker att det är okej att ha solglasögon alltid. Det är liksom, du behöver inte ha sol i ögonen för att ha solglasögon. Solglasögon på klubben är en ny grej jag håller på med. Väldigt uppskattat av andra på klubben, kan jag ju säga. Rekommenderar starkt. Det är ett par röda cat eye och jag köpte de här i en vintage butik. Alltså det är inget så här speciellt märke eller så, de är märkeslösa. Men de är sjukt balla om jag får säga det själv. Hörrni, det var allt jag hade för den här haulvideon. Det här är alla grejer jag handlat de två senaste månaderna. Jag är inte jättemotiverad att gå ut och shoppa när det regnar ute och är väldigt kallt och grått. Jag vill helst bara vara inomhus. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon. Och ni får ha det så jättebra tills vi ses i nästa video. Puss!